sensorn är mycket rappare på det här spelet. Och det flyter bättre. Droppa där då. Bara dör. Det är inte utgång. Nej, men det är huset. Det var inte gott på den. Jag vet fan inte exakt vad det är. De får trin i helvete förstås. Ja. Elen flyger åt fel håll. Nej. Kanske på väg. Jag är på väg. Lite sur. Jag hoppade lite senare bara. Där. Jävlar, jag har gratt min telefon. Skött. Oh, jävla. Ska man ha fler här eller? Nej. Nej, jag tror inte. Oh, trauma kit. Nice. Nu ska vi se. Please. Så gör man. Här ligger en pistol. Jag behöver något vapen. Så vi... Ja, får du ingenting så har jag en pistol. Ja, ja, jag hittade en pistol. Till övers. Jag hittade. Här har du fått mat vapen. Vad fan, vad långt du är borta. Vad fan är du? Tänkte jag där. Det är ni som är helt jävla vilsa. Ja, det är ju som är... Ja, det var det. Tänkte jag, fan. Oh, har du varit in i det stora huset? Är det där stora jag heter? Nej. Nej. Det är ju det stora. Men här har du ett automatvapen om du tittar något annat. Annars tar jag det som andra vapen. Ja, kör det. Kör. Jag hittar något säkert något. Kommer någon bil? Ja, det gör du. Jävlar då. Zero om eller? Ja, du skrämmer mig. De stannar här. Okej, de har varit här. Net call. Supply drop incoming. Det är helt tomt på grejer. Ja, jag har en shotgun här. Precis det jag vill ha. Här har du en automatvapen. Nice. Jag har inte sett. Ja. Så jag hör inget. Nej, inte jag. Det är ett armor om man behöver. Ja. Nu bara sikta då. Mm. Så kolla om jag har något. Nej, ska vi ta... Ja fan, vi är ju mitt i cirkeln. Vi behöver inte ta en jävla lastbil. Ja, vi måste ju hitta mer grejer alltså. Vi gör så på macken. Ja, det var en där funnits. Jag behöver ha väska om man ser en sån. Ja, jag med. Mm, det kommer nog bli där uppe också. Ja, och det är ifrån om inte annat kan man jobba sig. Jävlar! Oh, what? Sköt han på dig? Nej, det var jag. Nej, det var jag. Var lite rädd. Det... Oh, kolla så vi går för dem. Bäst. Va? Bäst. Alltså bäst där ut. Nej, men det ligger en... vad heter det? Sån här supply. Great. Supply, bra. Det kan vara bra grejer. Oh, det kan vara legendary. Jag ska kolla här. Risken är att man vaktar eller? Jag har ju skapat en place bjur. Oh, paladin! Gick du det? Racer wire. Kommer en helikopter igen. Ja då. Jag hittade det mesta jag behövde här. Jesus Christ. Söker skjuta för honom eller? Söker skjuta ner. Jag är sugen alltså. Jag vet inte, jag ser om jag kan hitta någon jävla granat. Be advised, further collapse expected. Relocate to safe zone. Nej, jag vill inte avslöja min position. Nej,
inte jag heller som känner. De åker ju bara leta efter folk. Ni är inte inne i state så? Nej. Jag är snart där. Jag vågar inte riktigt gå in för att köra folk. Han tar helikoptern med. Åh oh, jävlar, de stöttade. Men tog de allihop eller? Då lär de komma hit. Åh! Oh! De sköt en rocket lanser på mig. Var är du då, Hedlund? De kom upp hit snabbt som fan. Kom. Jag kan ta en fyrhjuling till. Jag tar över våningen. Är det du som åker fyrhjuling? Ja. Åh nej. Jag krockar, jag slår HP. Sikten och grejer. Det har jag på båda. Nu kommer det folk. Gör det? Supply drop incoming. Nej, det är ni som kommer där. Helvete vad nervös jag. Tror jag i alla fall. Nej, men jag hör någon jävligt grej. Oh, här finns det grejer om någon vill ha. Jag behöver amma i alla fall. Mm. Level 2 amma, tack. Sniper scope. Vad är det då? Titan och bitch. Någon LMG eller något sånt. Där är han. I muren. I hörnet. Han hoppar ner. Nordväst. Exakt. I hörnet av han. Ja, man är inte inne va? Nej. Han är där. Jag ser henne. Var? Han är borta vid. Här borta vid rätt. Han är där. Kommer gå för weapons craten där borta. Håller ni i sikte bort dit? Ja, jag ser han, jag ser. Det är två. Nej, det var en. Get to safety. Vill du utmana en sniper? Skjut igen då. Jag ser det inte ens. Är han bakom trät eller? Nej, han är bakom huset som gjorde. Vilket hus? Ja, där han är. Han är borta. Back också. Ja, tror han. Och där är han. Supply drop inbound. 50 kalibret sniper. Ja, de var väl inte så jättebra bra stående kanske. Vad är det vi ser? Vad man fan in med er? Ja, vi går in och gömmer oss. Det är för fan mitt cirka. Fan, vi slapp ett fäll. Jag har barbwire. Jag satt i trappan här också. Här klappar. Stäng igen så jävla mycket dörrar. Eller ska vi gå upp längst upp kanske? Och så har jag en sån med. Lycka till! Vad hade den alltså? Barbaj och sköld. Den ska nästan stå i nästa trappa. Eller ska vi ha den här våningen? Ja, jag tycker vi går upp. Jag har aldrig ytat. Åh oh, jävlar, det kommer folk. Kom med mig. Åh oh, jag träffade han. Han är död. En till, en till. Han är downad då. Var är du Hedlund? Syd.
Jag har sånt övertag. Jag tar dem båda två. Supply drop inbound. Bra då. Kan vi egentligen ta lite grejer från dem? Sit rep. Circle collapse imminent. Get to safety. Jävlar. Var är den andra? Ah fuck, det är en jävla AP. Åh oh, jävlar. Vad fan skickade den? Jag har något. Fan, kom in. Ja, det är du. Det är jag. Åh, oh, det är en på kullen. Någonstans där. Sydväst 240. Alltså, jag hittar fan inte in. Vad är den på kullen? Ja, han springer ner på kullen, va? Jag har sniper, så säger bara vart. Jo, där borta, ja. Nu hittar jag ingen jävla trappa. Han är väst nu, ganska exakt. Det var någon mer mot söder, tror jag. Kommer man inte upp ännu längre? Nej. Åh, två stycken sydväst. Fan, man inte kan finna. Ser du dem? Ja, jag kan försöka skjuta, men det är dumt. Åh oh, nej, vi måste bort dit. Är de på kullen? På taket. Sydväst 255. Jag försöker blocka dem. Nu vet jag inte vad han tar. Ja, vi får väl göra det. Det är två där. Vad ska vi göra då? Ja, här har vi bra skit. Vet du, det är bara de två kvar. Så vi... Men vadå de två? Är det bara fem tre. Kvar? Ja. Ja. Vi chansar på att snipera dem. Jag hittar inte dem nu. Nej. Jag smyger fram vid träden här. Frågan är om jag ska ta sniperna eller inte. Är vi i cirkeln igen? Jag ser inte dem. Nu hörde jag något. Är det ni som springer? Det här taket. Två bäst, bäst. Jag ser han. Han har sniper sakta. Här uppanför, precis. Ja. Jag ska försöka ta honom. En träff. Han sprang ner, tror jag. Siktar upp. Siktar på taket, siktar i fönstret. Ah, men fan, han hoppar ner bakom mig. Han kommer här vid mig. Han kommer. Major instability detected. Safe zone evac orders are in effect. Han är precis vid mig. Han sprang in till höger. Jag såg. Kom nu, Timmy. Oh shit. Han är bakom mig. Eller dannat. Dra den, dra den. Vänta. Dra den. Hjälp till och dra den. Skit i den som. Ja, men hallå. Du har ett skott kvar. Har ni dödat honom eller? Ja, det är bara en kvar nu. Tror jag. Två, jag har bara sniper. Ja, men Timmy kan dela med sig. Ja, jag vet inte vad det var för skott. 45. 45 kalibret. Han kommer, han kommer. Tack mig, ska jag kolla. Nej, oh, nej. Det går inte. Han kommer där genom dörren. Där har du 45. Det är på varvet. Åh, min save. Åh, shit. Nu måste ni röra er. Åh, oh, jävla. Han är ovanför er. Upp och försök döda honom. Yes! Oh! Yes! Det är första vinst. Ja, vinna. Screenshot för helvete.
Så jävla nice. Det där var så jävla skönt. Tack för skotten. Ja, sex. Men det var bra. Jag hade två klipp. Yes, kolla nu. Ja, jag fick fem pass. Så går jag tillbaka igen. Kommer det tre till. Jävla på rad. Det är jävla gött.